Hallå! Och välkommen till ett nytt avsnitt av Hedlund spelar. Det är jag som är Christian Hedlund. Och jag tänkte att vi skulle prova på en... Bruises don't look so bad. Oh yeah. That fire was nothing. Prova på en grej. Eller rättare sagt, prova på. Vi ska be oss ut på ett äventyr. Stanna hästen. Och jag ska då försöka leta rätt på ett gäng banditos. Och de ser ut så här, ska vi se. Här har vi dem då. På olika kort där. Där har vi dem. Nej, där har vi dem. Är det dem? Jo, Black Bell, Bill Midnight, Flaco Hernandez och Emmett Granger. Och om man tittar på kortet på Emmett Granger så ser han ut så där. Och vi kan vända på det. Där har vi instruktionerna för var han är någonstans idag. Och alla de här ska då, vi ska träffa dem och se om vi kan få fram någon info om den här gunslingern. Men vi börjar med Emmett som då ska vara relativt nära där. Och se om vi kan få prata med honom, helt enkelt. Ska vi svänga ditåt också. Jag tänkte att det kan vara kul att göra det uppdrag eller de här grejerna tillsammans. Så då får du se lite av världen också. Och är det så att du är ny på kanalen så välkommen hit. Jag hoppas du kommer tycka om det här dravlet. Är du prenumerant? Var glad jag är att du kommer tillbaka och tittar på det här dravlet. Och är det så att du är betalmedlem? Tack så mycket för att du hjälper mig att fortsätta med det här dravlet. Det är ju enormt fint det här spelet. Och när jag spelar in den här videon så har det fortfarande bara gått ett par ursäkta, dagar sedan jag sedan spelet släpptes. Så att det är lite ooptimerat fortfarande. Jag kan lägga till lite grann ibland. Men det är fortfarande så otroligt fint. Jag ser att jag har ett uppdrag här till vänster. Men det tänker inte jag ta nu. Och de här ska jag förmodligen inte... Vad händer här då? Vad händer? A stage company. Master, help! Hey, shut up. Get out of here. Act like you... Man kan inte bara komma och råna sådär. Så säger jag. Åh jävlar, var det en till? Där var det en till. Sköt du hästen, din jävel? Mister, I don't hardly know what to say. Thanks, I guess. You've done me a service. Hey, look, the stage company's gonna write this off as a robbery anyway. If you can get in that lockbox, you can take what you want from it. It ain't stealing if it's already stolen. Got that right. Word of advice? You see anyone I could be in O'Driscoll, head the other way. Visst luktade det O'Driscoll som dem. Och där kom tåget! Verkligen, vet du vad vi gör? Det var inte riktigt meningen att vi skulle göra det här. Det var inte heller meningen att vi skulle göra det. Det är mycket nu. Mycket kontroller, de ska vi se. Så, och så skulle jag göra så skulle jag göra. Så ifall någon kommer så vet de inte att jag är vem jag är i alla fall. O'Driscolls. Jag kände igen huvorna på dem. Det där är ju O'Driscolls rakt igenom. Rövhattar. Den där kan vi också rövhatta. Så. Men den här låsta, kan jag öppna den? Need lockbreaker. Oh, ja, men kan vi göra så här då? Kan jag också göra. Nej, oj då. Oj då. Det var kanske inte riktigt. Och det är ingen mening att de ska få stå här och må dåligt heller. Eller hur? Kan vi knyta loss dem här? Så, fly! Rätt ska vara rätt. Go on now. Aj, aj.
Men hörni! Hörni, hörru! Vad gör du? Vad gör du, gubbjävel? Vad gjorde du? Du körde över hästen! Ska du springa nu? Sopa! Vad hade du här då? Kanske dåre! Ah, roligt var det. Well, it got its flaws. Men det är ändå väldigt roligt. Det där var kul. Ah, ja, då lämnar jag det där. Var är min häst? Var tog min häst vägen? Där uppe. Varför sprang du? Och några kråkorna redan hoppar på liken här. Kom. Det här var ett debakel utan dess like. Kom igen. Vi drar. Vad som helst kan hända i Red Dead. Speciellt i open world-spel. Så den här Granger, jag kommer faktiskt inte ihåg vem han var och hur jag fick tag på honom. Jag skulle väl ta kort på honom, va? Vad är det här? Är det här han bor? Jaha! Är det den här liraren? Ska vi se vad han... Det här har jag nog svaga minnen utav. Svaga, vaga, vaga, svaga, vaga, svaga. Jag får hälsa och se. Studera grisen först. Så. Emmett Granger. Hey, you. What do you want? Howdy. You Granger? That's my name. And my occupation too, if you hadn't noticed. Weren't always like that, though, were you? Used to be a quick draw guy. You knew Jim Boy Calloway? Used to be's correct. Then there's a long over. And who might you be? Don't matter. I need you to tell me about Jim Boy. Just a quote for a book. A book about Jim Boy? Well, shit. I can't talk to you now. Look at me. I'm knee deep in hog crap. Well, don't mind me. We can talk while you work. I ain't talking and shoveling. Besides, a young man like you could get it done in half the time. I don't know about that. What's to know? You interested in the old days? You shovel this shit, I tell you some stories. You keep your hands clean, I don't give you squat. God damn it. These better be some stories. Oh, they are. Pick up the fork and get to work. Or get out of here and stop wasting my time. All right. Shovel your damn shit. Jim Boy weren't nothing, you know. Me? I killed men, women, and children, too. Animals. I even killed rocks. And I killed them good. I shot folks, stabbed folks, skinned folks. Jag har mask på mig. Det känns ju extremt onödigt. Men det luktar väl kanske. They scream when you scalp them. Hey, let me work. Don't know what got into these hogs, but I know what's coming out of them. I bash folks, butcher folks. I burn folks alive. Buried folks alive. One time, I... Hey, I get it, all right? You're mean. What about Calloway? You have no idea, girlie. Why, a feminine type like you, I'd probably have chopped your head off, stuffed you, and eaten like a sausage. No doubt. Jag har fått med mig allt bajs nu. Eller har jag missat något bajs? Nej, det är en här borta. Flytta på er. Nej, jag såg det. Nej, jag såg det. That's a sloppy one. Now it's clean enough to eat off. I guess I'm done. Get that barrel to the shit pile, and I suppose you is. All right. No shortage of shit round here. Comes from hungry hogs and no hands. Hell, that stinks. Okay, I cleaned up your mess. Go on, tell me about Calloway. I said I'd tell you stories.
I didn't say they'd be about him. Don't trifle with me, old man. You knew him, just give me something, anything. You making a book, you should make it about me. They're just words, is all. Give me something to say and I'll leave you alone. You owe me there. Hey, you be careful. Killer like me, it don't take much to end up on the end of my knife. One time... You know what? I don't think you were anything at all. Just a crazy old man. I ain't a killer? Well, you'd already be hog feed. I hadn't made a deal with the Federals got this far. This is your last chance, Mr. Granger. Give me a quote for the book! Hey, you don't hit no man of peace, no government witness! Calloway said you was full of piss, but he didn't tell me the half of it. I'm itching to drop you, girlie. Only you ain't worth my time. I got too much to lose. Too much to lose? Well, seeing as I cleaned up this pigsty, I figure I'm in my rights to wreck it. Let's see. You don't want to do that? You walk away right now. Well, well. All I wanted was a quote. You don't know who you're trifling with. That's my stick! Nu går vi och lägger dynamit i bajset. Go. No. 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 You did not. Oh, no. You just took yourself a regular shit shower, Mr. Granger. Boy, that's real nasty. You earned yourself a killing. And I'm gonna enjoy it now. Draw. Gonna be the last thing you do. Slowly press RT, the meter fills. Ja, det här har jag aldrig varit bra på. Det här med att göra den här var jag sämst på konsol och jag är sämst på det nu för att det är liksom retry checkpoint. Det här är jättesvårt. Slowly press RT to fill the meter. The more fill the meter, the longer you aim. Likely hold to begin to fill the meter. Nej! Jag tror jag har hängt på det. Det här var ju... Det här var en av de sämre delarna i det här spelet. Okej. Okay. Nej. Items. Och var är kameran? Där. Ska vi se. Take photo. Duger den där? Kan jag faktiskt plocka upp hans. Vad han nu har på sig också. Vänta. Wow. Drop Cannonman? Nej. For Granger's Revolver? Nej. Gjorde jag det nu? Ja, men den här funkar väl? Få se. Det här måste vi se. Det här måste vi se nu. Vad fick jag för upp den? Ooh! Ja, men den var ju fin. Ja. Varför inte? Men man kan inte ha båda. Jag ska ta av mig masken också. Det ser så töntigt ut. Vad är min häst? Hästen! Gå tillbaka. Ska jag hänga på pistolen på det? Så jag kan ha bägget med mig, tror jag. Så kanske? Nej. Jag får bara ha med mig en. Det var ju lite surt. Nej, nu är den inte där längre. Då kanske den är med i hjulet. Ska vi kolla om den ligger här borta. Ja, men du gjorde den. Jaha. Okej. Okej. Då har jag den.
Och vi är färdiga med Emmett Granger. Så vilken blir nästa då? Får kolla kartan. Ja, det blir antingen Wilhelmina. Hon är bäst. Black Bell är fantastisk. Och sen så uppe i bergen. Den där är också bra. Flaco Hernandez. Vi har lite att göra. Men det var den första. Så där hade vi ett litet Red Dead-avsnitt. Hoppas du tyckte det var kul. Hoppas du följer med på andra äventyr framöver. Var det så att du tyckte att det var roligt så... Ja, du vet hur YouTube fungerar. Tack så mycket för att jag fick slösa med din tid. Och ha en fantastisk dag, kväll, morgon, helg. Beroende på vad det nu är för någonting. Hej med dig.